Jag har köpt lite nya skönhetsprodukter. Och jag tänkte testa två av dem nu när jag håller på att sminka mig. Först så har vi bara en ögonbrynsfärg. Och jag tänkte att jag ska använda den här ikväll för att jag ska forma och färga ögonbrynen. Så mina ögonbryn kommer inte bli så fina nu för att de har verkligen så växt ut jättemycket och är helt kaos. Men jag tänker att jag fixar det ikväll. Jag köpte nummer 3, light brown, för att jag ville ha ljusare ögonbryn. Sen så har jag köpt eyeliner. Det blev den här från Elf. Vi ser om den är bra. Vi kan börja med den faktiskt. Kom ut! Den tredje jag har köpt är Deep Brow Pomade. Men jag brukar alltid göra färdigt ögonen innan jag gör ögonbrynen. Det står shake. Spetsen. Ja. Det är som en tuppenna liksom. Vi ska se om jag tycker den här är bra. Den jag använder just nu är från Aiko. Och den har liksom inte, den är inte så här styv som en tuppenna, utan den är mer som en pensel liksom. Den är faktiskt väldigt lätt att använda. Men den är typ nästan slut. Jag kommer ju testa hållbarheten idag. Plus att det regnar och skit så. Ja, vi får se hur den håller sig. Men jag gillar hur den appliceras. Jag råkar göra den lite väl tjock här. Så jävla typiskt. Men annars tycker jag det ser bra ut. Den var jättelätt att använda. Så om den håller bra, så kan det nog kanske vara en ny favorit här. Det gick ju faktiskt väldigt snabbt att göra. Jag behöver lägga ut lite franslim. Jag gör alltid så att jag lägger ut på alltså den här jätteäcklig, den här boken. För jag lägger ut lim på den alltid. Och så fastnar allting på den. Men jag lägger ut lim så här på boken. Och låter det torka typ skitlänge. Och sen bara doppa fransarna där i och sen sätter på dem, så är det mycket lättare. Men jag ska bara lägga på lite mascara innan så att fransarna mer smälter in med lösögonfransarna. Vi får köra ögonbrynen innan jag avslutar ögonen, för att det här kommer, ja, det kommer ta lång tid innan den torkar. Men jag köpte Anastasias Deep Brow Pomade i färgen Taupe. Alltså jag älskade Deep Brow Pomaden för, ni vet, så här, 2016 typ, använde den dagligen. Det är typ den bästa brynprodukten. Jag köpte Maybelline's Tattoo Brow. Den här, alltså så här, den funkade bra, men den torkade så himla snabbt. Och därför tycker jag inte att den har varit bra. Och den torkade typ så här efter en månad. Och den är helt så här grumlig och den går typ inte att använda. Och den är helt hård och, ja, inte bra. Så nu tog jag liksom the real deal. Men jag har ju inte använt den här på flera år. Så jag vet liksom inte om den är så len och mjuk. Alltså om den är bra fortfarande. Och om den liksom så här håller sig så här länge. Jag brukar använda så här i locket för att liksom få tänt lager på penseln. Alltså en sån här deep brow håller ju i år och dag. För man behöver inte alls mycket. Så om de då torkar, så är det liksom så här, vad är meningen med den? Det är väldigt utkastade pengar och liksom utkastad produkt. Och jag har så här testat att blanda i lite olja och sånt. För det kan man göra om det blir lite torrt. Men det blir inte bra. Och det påverkar liksom formulan. Och den håller inte alls lika bra. Och den typ så här fastnar inte ens på huden. Så nope. Nu testar vi den här istället. Och den här ögonbrynspenseln är också från Anastasia. Köpt för 100 år sedan. Jag har så här skrapat bort texten och allting, så jag har ingen aning om vad den heter. Men den är skitbra i alla fall, för den är så här väldigt liten och man kan få den att bli väldigt, väldigt smal. Så att det är så här enkelt att måla dit små hårstrån. En annan favorit som jag har när det kommer till pomades, det är Elfs Lock On Liner and Brow Tattoo. Men den här har jag i en så himla mörk färg. Medium brown. Och jag tycker det är för mörkt för mig. Men det var en av de där produkterna som inte började säljas här i Sverige nu när Elf släpptes igen. Vilket är tråkigt. För annars hade jag köpt den. Ja, men det ser ändå ganska bra ut och det är så här en lagom färg. Jag var lite orolig om jag, alltså så här, om jag skulle ta
taupe eller om jag skulle ta den som var blond. Men det känns som den som var blond var typ för varm och typ för ljus. Men jag tror typ att det här blir perfekt. Jag har en tid på röntgen klockan 1. Man får inte ha några smycke. Så jag ska ta av alla mina örhängen. Dock så har jag 2 piercingar i det här örat som jag inte kan få bort. Alltså det är sådana här som man liksom behöver ha ett verktyg för att skruva loss och sen också få på. Så jag kan inte ta ut dem. De är i alla fall inte så här, de sitter ju inte på något ställe som skulle så här förstöra röntgenbilden direkt. Jag kan inte göra så mycket mer än att liksom ta ut det som jag kan ta ut. Så alla andra smycken i öronen är borta. Jag har inga ringar, inga halsband, inget sånt. Jag känner mig som en tant. Men den här läppfärgen, den var verkligen inte smickrande. Jag ska ta mitt vanliga lipstain sen. Men Brow Pomaden fungerar bra. Jag tycker bara att mina ögonbryn är jättefula just nu. Det är jättesvårt att fylla i dem för att så här, mina ögonbryn. De växer inom den här radien. Så liksom jag får ögonbrynshår här, så här. Och liksom ner på ögonlocken. Och det är väldigt svårt att liksom så här göra en form av det. Det blir väldigt tjockt. Så jag brukar ju fixa dem väldigt ofta för att det växer ut väldigt snabbt. Men nu har jag inte gjort det så ja, det får se ut som det gör. Vi fixar det ikväll. Jag ska ta och göra lite lunch. För att jag behöver åka jättemycket tidigare än när jag ska vara där. För att jag har ingen aning om liksom var jag ska någonstans. Det står liksom inte. Det står bara så här. Röntgen. Vad stod det? Plan E. Målpunkt G. Eller något sånt. Och man bara. Ja, det säger inte mig så jättemycket. Jag hade samma problem. Men när jag skulle på någon annan. Så här, det var också någon röntgen. Nej, det var det inte. Det var något ultraljud jag gjorde. Då var det en helt annan byggnad. Men det gick liksom inte att liksom så här, utläsa från kallelsen jag har fått. De är väldigt snåla med informationen. Så man måste ju vara där typ så här en timme innan. För nu är det inte världens största sjukhus här i Helsingborg. Men det är ändå ganska stort. Och det är liksom lätt att gå fel. Och särskilt om man då tror att det är i typ så här, den stora byggnaden. Och så är det en liten byggnad någon annanstans på sjukhusområdet. Det tar ju lite så här tid också att gå emellan allting och springa runt och leta och sånt. Så man måste vara där tidigt om man inte så vet exakt var man ska vara. En Billys veggiepizza. Jag behöver äta någonting lite större för att jag har lite problem. Jag vill typ inte så svimma eller någonting. För det är typ det. Jag är på väg att göra när jag behöver gå på vårdgrejer. Jag är jättenervös. Jag har tur i alla fall att det har slutat regna. Det regnar så fan innan. Så jag hoppas att det i alla fall uppehåll tills jag kommer hem igen. Fun fact. Jag älskar arkitekturen på lasarettet. Det är lite så här, välkommen till Sovjet. Men jag tycker det är ganska fint. Ni kan ju se där. Jag gillar det. Kolla. Jag hoppade av någon hållplats innan så jag kunde få lite frisk luft. Det var så sjukt mycket folk på bussen. Och så behöver jag stå där och trängas och typ ingen luft överhuvudtaget. Och jag har redan så här jättemycket ångest. Jag är bara så orolig på om man nu kan säga någonting runt igen och vad det nu skulle vara. Eller om man inte kan säga någonting alls. Och det ser normalt ut och då är jag tillbaka på ruta 1 igen. Och då ska jag behöva förvänta typ så här ett halvår för att få en ny tid på vårdcentralen. Och sen behöva komma dit där och träffa en läkare som inte tar en seriös för överhuvudtaget. Och inte lyssnar på en. Ni vet hur det är. Det är
lätt att söka vård i vårt land, tyvärr. Så jag har också så en jävla ångest av vad det här kommer att kosta. För det här går liksom in under tandvård. Och i min sån här kallelse till röntgen så stod det att priset skulle man bli informerad av alltså läkaren eller tandläkaren som har skrivit remissen. Så skulle man bli informerad av den innan försöket på röntgen. Min läkare informerar ju inte mig om det överhuvudtaget. Den nämnde ingenting om någon kostnad eller så. Så ska man behöva gå runt och ha ångest av en faktura som ska komma hem sen också. Vi får se vad det blir. Tandvård är ju liksom inte billigt. Men jag har gjort detta i alla fall. Och det var inga problem med mina piercingar. Hej barnen! Det är så himla fint väder så jag öppnar faktiskt på balkongen till barnen. Sen man så här och luktar. Alltså det är så dumt för vi har deras gamla kattlåda här, den som var för liten. Och så har det regnat så blir det fullt med vatten i den så står de och dricker av den. Jävla idioter. Har rent vatten där inne. Siri! Men det lyssnar ju inte hon på. Det blåser väldigt mycket bara. Men det är ju standard. Här är alltid storm. Det är snart inga blad kvar på träden. Jag känner typ att jag är ett träd. Så här på hösten då tappar jag alla mina blad och sen så borde jag gå i ide under hela vintern. Men det kan man ju inte göra när man är människa. Ni vet typ så här på fritids eller på dagis. Så här, när personalen där alltid gick omkring så här med en kopp. Och typ låtsades att det var kaffe och så var det inte kaffe för det var något annat i koppen. Det är jag. Där är inte kaffe i den här. Det är läsk. Jag har hunnit 4 rader tror jag. 23 stycken röda och sen en rosa här. Alltså det har blivit väldigt mycket rött. Rött är ju 11-13 grader. Så ja, väldigt mycket av det den här månaden. Det här är oktober, blir det. Och sen har jag faktiskt haft en dag här med, det var 10 grader så 7-10 så det fick bli en rad av den här typ mörkgrönblåa. Men man ser verkligen här hur det är så här från ingenstans bara slog om liksom. Alltså så ser man ju kött. Hon har legat bredvid mig hela tiden. Jag har ju glömt att ta på mina smycke igen ju. Jag gillar verkligen inte att så här, inte ha örhänge. Alltså jag känner mig så jävla naken. Nej, jag kan inte börja med den för jag vet inte. Jag har flera hål. Här är ett örhänge som jag använder. Har jag faktiskt fått av Sebbe. Där ska vara 2. Jag är av med det andra. Så jag är av med mitt smyckeskrin. Jag vet inte vad det är. Jag blir av med det när vi flyttar. Och jag har inte hittat det än. Jag vet fan vad det har satt vägen. Någonstans är det ju. Jag hoppas jag hittar det snart. För att jag är av med jättemånga örhänge. Bland annat kompisen till det här. Men det Swarovski, format som en svan. Köpte Sebbe till mig i början av vårt förhållande. Jag tycker ju om saker som glittrar och glimrar. Så det är så här perfekt bling bling. Där är ju fullt med kristaller på den. Och sen så har jag så här mindre hoops i mitt andra hål på båda sidorna. Oj, shit. Alltså det är så svårt när man långa naglar att ta på örhänge. Men på det här örat så har jag 3 stycken hål här i örsnibben. Och mina så här hål här är jättestora för att jag har haft töjningar. Jag tror jag gjorde det typ, kan det vara när jag gick i 9:an. Och så hade jag typ det i en del av gymnasiet. Och sen så tror jag typ att jag tog ut dem. Jag hade upp till 10 mm. Och så tror jag att jag tog ut dem så här sista året i gymnasiet. Och lät dem liksom så här krympa ihop för att jag ville inte ha töjningar mer. Jag ville kunna använda örhänge. Och typ så här. De har ju krympt mycket, men det är fortfarande liksom ett stort hål. Men jag kan ändå ha örhänge, men jag kan inte ha för tunga örhänge för att det liksom dras ut för mycket. Och sen så har jag en sån här kansch. Kan vi få fokus på örat? En kansch, tror jag det heter. Den här. Jag vill byta den här till en ring som går liksom så här. Det var tanken när jag gjorde den här piercingen för flera år sedan. Men jag har bara inte gjort den. Och sen så har jag en här. Jag kan inga piercingnamn mer. Jag bryr mig inte. Och sen så på denna sidan har jag bara 2 hål så här. Men okej, imorgon. Jag ska pierca mig själv.
Så ibland lite fler hål i öronen. Jag hittade, jag hade så här några jävla nålar hemma som jag har köpt för länge sedan. Och så har jag sagt, jag ska pierca mig själv liksom. Jättedumt, jag gör inte det. Men jag är dum, så jag kan göra det. Men så har jag så här velat göra det skitlänge nu sedan jag hittade det. Men så har jag inte kunnat göra det, för jag vet att jag skulle på röntgen. Och jag kan liksom inte ta ut dem om hålen inte är läkta och sånt där. Så jag behöver göra det. Så jag kan göra det nu efteråt. För då kan jag låta dem sitta i. Så jag kommer ha fler. Aj! Jag kommer ha fler hål i öronen. Och möjligtvis någon annanstans. Spännande. Jag tror Sebbe kom hem vilken sekund som helst. För han sa att han skulle köra hem lite tidigare från jobbet. Kunde jag ta tallriken? Du hade satt här eller? Ja, det var en till jag. Det var inget. Så jag var framme med prick 13. Oj. Här är kvinnans mat. Det är nudlar med en liten currygryta med grönsaker och kornbitar. Skitgott. Nu har jag laddat upp med en jävla massa saker här. För jag tänker att jag tar och fixar ögonbrynen nu direkt. Jag kommer att se galen ut. För jag känner inte för att ställa mig och ta av sminket och så här hoppa in i duschen än. Men jag behöver ju fortfarande ta bort sminket från... Ja. Ja. Men vi kör lite sminkborttagning bara. Jag tror faktiskt att jag ska göra så här. Jag har inte gjort detta innan, men jag tror jag ska lägga på färgen först. Färga liksom själva formen som jag vill ha. Och sen efter det tar jag bort håret. Jag brukar alltid ta bort håret först, men det är så himla lätt att ta bort för mycket liksom. Och så ser det dåligt ut i slutändan. Men om jag gör så att jag lägger färgen först så kanske det blir bättre. Jag har fått sätta mig här vid lampan här i vardagsrummet, för det är typ den bästa lampan jag har. Vi har ju verkligen inget bra ställe med ljus. Men det blir ändring på det sen när jag ska fixa mitt sminkbord. Men vi får vänta lite på den renoveringen, för jag tänkte att det är en av de grejerna som jag ska göra i min julkalender. Det är bland annat att renovera sovrummet. Och fixa det. Då är brynen rena och klara i alla fall. Som jag sa innan idag så har jag ju ny ögonbrynsfärg. Alltså det känns som typ fokusen på den här kameran har blivit jättedålig. Eller? Det känns typ som så här, alltså hela tiden när jag vloggar så är jag så här ur fokus. Jag vet inte varför det blev så. Alltså så här, jag har inte direkt tappat kameran eller så. Jag vet inte varför. Det är i alla fall eyelash and eyebrow tint i färgen 3. Light brown. Så hoppas jag att den här färgen är bättre. För att jag har alltid kört medium brown tror jag. Eller natural brown är nog. Men jag tycker den är alldeles för mörk för mina ögonbryn. Jag vill ha ljusare ögonbryn. Men sen samtidigt så vill jag ändå liksom så här färga dem. För att ni vet det lägger sig lite så här på huden. Så att... Alltså det ser lite ut som att man har fyllt i ögonbrynen även fast man inte har gjort det. Och sen så färgar du ju även så här småfjun som inte syns lika mycket. Men om man färgar dem så syns det mer. Och då ser det också ut som att ögonbrynen är mer fulla än vad de är. Jag har ju inte så fylliga bryn direkt. Men man använder i alla fall den och sen så blandar man det med en developer. Och sen så kan man... applicera det på ögonbrynen. Men vi får se om den här är en lagom nyans eller om den är för mörk. Jag hoppas inte det. Då blir jag ledsen. Sebbe är i berg och gymmar. Så nu har jag en lugn och tyst stund här på kvällen. Men när han kommer hem så ska vi testa en ny glass. Som vi inte har testat innan. Alltså det är så svårt för det är så här ljus ovanifrån så jag ser typ inte någonting. Jag tycker det är lättast att lägga ut det med en pensel. Det är typ lättare att lägga det där man vill ha det. Det behöver inte vara jättenoga i början. För att jag ska gå in med en tops och fixa kanterna. Alltså ljuset är verkligen hemskt. Jag tror inte ni typ ser någonting. Det gör inte jag heller för den delen. Jag ska bara ta en tops och bara så städa upp det. Alltså så här, ögonbrynsform är typ det svåraste någonsin.
Alltså jag kan inte få mina ögonbryn att bli bra. Bara för att de växer så jävla vilt naturligt. Så det är så himla svårt att få till en bra form. Mitt ansikte är så jävla osymmetriskt också. Så det är så jävla svårt att få det att se likadant ut på båda sidorna. För även fast jag gör det exakt likadant så är det liksom så här hela den här sidan. Och mitt ansikte hänger så mycket så det ser liksom ojämnt ut. Även fast jag har gjort det jämnt. Jag måste liksom alltid göra den här sidan typ lite längre ner. För att den sidan typ så här, jag har mer muskler på den sidan av ansiktet. Jag hade behövt göra botox på bara den sidan. Så att det liksom jämnar ut sig lite mer. Är det här något som är lika? Typ lika lite. Så får det ju ta och sitta på en stund. Alltså så här, om jag använt den där mörkare färgen, då har jag bara låtit den sitta på i typ så här en minut och sen bara tagit bort den direkt för att den inte ska bli för mörkt. Men den här ska jag ju kunna låta sitta på ett tag så att det verkligen kan verka. Men jag vet inte vad som är bäst, hur länge som är bäst. Ska jag typ så här multitaska samtidigt som jag har det på och typ ta bort håret? För det växer. Det växer liksom ner så här på mitt ögonlock i princip. Okej, det är nog bäst att vänta lite med det. För jag typ så här sprider ut färgen en massa. Jag vill dock inte låta den sitta allt för länge typ här framme. För jag vill inte så här ha typ två fyrkanter här. Utan jag vill mer att det ska vara typ lite mer fejdat. Jag vill inte att det ska se liksom ut som jag så här ritat på. Två streck liksom. Det är inte min grej. Det ser alltid mer galet ut så här när färgen sitter på. Men typ något sådant. Jag tror typ det blir bra. Jag tänker typ så här 10 minuter. Kan man bara lagom. Åh, nu har jag typ så här färgat huden också. Så himla bra. Lyckas verkligen. Det blir också lite lättare så här när man ska fylla i ögonbrynen. När man sminkar sig och man så här har en liten grund att gå efter. Så behöver man ju liksom inte så här typ måla allt från grunden. Utan man har ändå lite så här guidelines som man kan gå efter. Typ som hur det är för folk som har fylliga bryn. De kan bara gå efter sina ögonbryn. Tyvärr så har inte alla turen att få det. Jag har bättre ljus. Så här ser det ut just nu. Alltså tänk att jag brukar så här fylla i mina ögonbryn så här typ. Alltså så här fast typ mörkare och typ tjockare så här varje dag. Lite väl mycket tycker jag. Kolla. Siri. Sitter där och busar. Alltså Siri har tagit sönder tapeten. Jag blir så arg på henne. Hon har så här rivit sönder den. Jag ska visa er. Här. Alltså jag tror hon har någon så här psykiska problem som gör att så fort hon ser en så här liten tapetbit någonstans så måste hon dra upp och pilla upp det. Hon har börjat här. Hon gjorde samma sak i vår förra lägenhet. För där var också tapeter som hon kunde dra i. Jag vill typ också göra samma. Men jag ska ju spackla och måla här. Så det gör inte så mycket. Men det är så typiskt henne. Hon tycker det är mycket kul. Det tycker inte jag. Alltså jag tror det är bäst att gå in i badrummet nu när jag ska ta av det här. Så har jag nära till typ med papper och så här om jag behöver. Jag kör den här borttagningen igen när jag ska ta bort färgen också. Det blir nog bra. Okej, spännande. Hur det ser ut här. Jävlar. Oh my god. Okej, jag skulle inte låta den sitta på så där länge. Det här känns som det är för mörkt. Eller? Ja, det känns lite mörkt. Var la jag? Där. Alltså tagga sminkbordet. Jag kommer att leva life. Okej, nu är jag typ färdig. Ska vi köra med så här ljus framifrån. Hur det ser ut. Alltså det är inte så hemskt mörkt. Det är mer att jag tycker typ det ser konstigt ut. Alltså jag skulle inte låta det sitta så länge här framme. För det blir den här boxiga effekten som jag inte tycker om. Men... ja, det är väl ändå helt okej. Okay. Jag tänker att det ser bättre ut. Typ som imorgon när jag ska sminka mig igen och fyller i ögonbrynen så tror jag nog det kommer se lite bättre ut. Får vi hoppas i alla fall. Så jag har bara kommit hem så vi ska testa glass. Det här är Lohilus Banoffee. Hur gott låter inte det? Banoffee! Banana ice cream with dolce de leche and chocolate flakes.
Only 324 calories per box. Hur mycket är det i en box då? Men det står per box. Den vill vi fokusera på dig, men aldrig på mig. Du är så jävla snygg. Det är för att den ser människa här. Och jag ser en bara spackel. Alltså, what the fuck? Okej. Du brukar säga till mig att jag ska sminka mig för att du tycker jag är så ful. What the fuck? Det är alldeles... Vad är det med manipulativ skit för att förtala? Det där gör jag inte alls. What you need is a lifestyle you love. Vadå, är det glass? Let the ice cream soften outside the freezer for 10-15 minutes and you're in the shut the fuck. Men vad fan, jag vill ju smaka direkt. Typ. Den var redan mjuk ju. Ja, jag tror att den fryser ganska bra nu med glass. Perfekt temperatur inställd för endast glass och inte någonting annat. Åh, det luktar jättemycket banan. Ja. Smakar det bra? Mm. Det var bra. Mm. Det var gott. Ja. Det är ganska mycket i en ändå. Jag tänkte den är jävligt liten, men det är mycket när man tänker så. Om jag tar glass från den får faktiskt ta min och så. Superbesviken. Jag tyckte om den. Jag kommer helt klart köpa den här smaken igen. Vi köpte denna och sen så köpte vi också mjölkchoklad. Mjölkchokladsmak då. Och typ white chocolate strawberry kanske. Något sånt. Jag har bara testat den som är brownies, choklad brownies innan. Men den var också god. Nu så ska jag äta glass, sen ska jag duscha och sen gå och lägga mig. Så det får vara allt för denna vloggen. Jag hoppas ni har tyckt om den. Hejdå!